fint du hugger! Tack så mycket, tack så mycket. Det här är Colonoscopy Simulator. Jajamän, vi ska ha kamera i kärten. Jajamän, rakt upp rumpestumpen. Idag så ska vi bygga en kolminar... Ja, kolminare här helt enkelt. Ja, vi ska göra iron rods. För om vi åker upp och vi zoomar ut lite så ser vi då att våran station är kopplad till en sandplanet, en stenplanet och en isplanet. Och det vi ska utvinna från den här stenplaneten är kol som vi har. Ja, du hittar någon jävla carbon ores veins massa här då. Ja, det finns någonstans här. Jag har inte kollat exakt vart den är, men det finns på planeten i alla fall. Så det första vi ska göra på den här är att bygga en mine då. Ja. Där har vi det här. 4 trycker vi där. Och den har jag inte råd med, för vi behöver rods. Ja, okej. Okay. Och rods har vi haft problem med hela tiden. Vilken maskin är det som tillverkar rods nu då? Det är smälteriet. Det är fortfarande smälteriet, ja. Ja, den håller på att göra det nu. Jajamän. Och de rodsen nu... De går till forskningen. De går till... Ja, det gör de! Ja. Nej! Det gör de faktiskt. Jag tar så ut... Så du får ta några stycken där. För forskningen behöver vi ju. Ja, jag splittar. Så. Så kommer det in lite i forskningen. Ja, det åker in i... Ja, vänta. Ja, precis. Det åker in i den forskningen, ja. För det åker under marken där. Ja. Ja, men nu jävlar. Nu har vi till en sån här jävel. Och då har du bara satt ut den nästan var som helst. För att den här kommer ha drönare på sig som åker runt och samlar carbon ores. Mm, ja, den ska ju vara här någonstans på den här plattan. Så drar vi med band ifrån den in i en smältare. Ja. Men då skulle vi kunna mina både järn och kol med samma. Det är ju 2 drönare. Kan vi göra det? Jag tror det. Nej, man kan trycka in en i taget bara. Aha, ja, men då får vi bygga 2 mines då. Ja. Nu kommer den drönaren och sätter sig på den där. Ja, det var ju den jag råkade bygga förut. Ja, men det är bra. Råkade vara ett bra alternativ nu, tycker jag. Ja, det var det faktiskt. Ja, i den ligger också rods förresten, den som bygger drönare. Ja, ja, ja. Nu ska vi bygga en... tar vi en advanced smälter då, kanske? Det kan vi göra. Trycker in den där. Så nu... okej, smälter. Och så sätter vi igång bara rod-tillverkning på den, eller? Nej, den måste ju smälta järn också. Den måste ju plattor av det, just det. Så den smälter järn. Ja, den här ska jag ingots. Ingotsarna ska in i en fabricator eller vad den hette som gör plattor av det. Precis. Då ska... Och den sen här... ska det tillbaka in i den här igen. Då ska den här fånga järn helt enkelt. Ja. Gör vi så. Iron deposit, och så ska den ha soul panels. Ja, jag drar upp en radde här så får vi koppla det till allt. Ja, jag måste bara trycka in det i mina F-menyer här så att jag också har solpaneler där. Trycker in det på den, blir bra. Så. Där, jättebra! Har du tryckt in jättemånga? Se om så. Det här blir tillräckligt. Ja, så. Och så drar vi ut en radda sladd. Så. Okej, okay, så nu flyger den här iväg och den hämtar järn åt oss. Vilket tydligen är här någonstans. Där var järnår. Tar den samma vein då kanske? Eller tar den en annan? Den tar väl den som är närmast bara. Ja. Ja, så är det nog. Okej, okay, så då har vi den fixar järn och åker in i smälteriet. Mm. Och sen ska ju den in i en sån fabricator eller vad den hette. Ja. Så det är också ström, ja. Precis. Och så ska du åka ut härifrån. Där in till en fabricator. Ja. Som vi... Ska vi ha en advance då, eller? Ja, varför inte? Om vi har råd så. 7. Nej, det spelar någon roll faktiskt. En sån här låda. Nej, precis. Spelar ingen roll. Det är så jävla mycket menyer här. Ja, jag drog på en till drönare så att det går fortare. Constructor. Var det Constructor? Nej. Jo, visst är det väl det. Okej. Okay, Constructor. Ja, precis. Sätter vi det in där. Och då har vi el. På vilken sida har den el? Där har den el! Det var konstigt. Vad är det där eluttaget? Det här? Det är eluttaget, ja. Jaha. Men funderar på om vi ska vrida på den här. Fast det går inte. För den har... Fan. Nej, du kan inte vrida på den längre. Hej då! Okej.
Sätt den en liten bit ifrån. Ja, jag får göra det. Smälter... Alltså, jävla mycket skit här. Där, Constructor. Ut där. Så då, då kör vi... Ja, vi kör så här. Så. Så pumpar vi ut det på baksidan här. Mm. För det ska ju in i smälten igen. Ja, ah, just det, det ska det. Ja, ah, men det fixar vi. Så vi kör ut det så här. Och så in i den här igen. Så. Så här borde väl bli bra. Ja, för fan. Och så el till den där. Vilket var... Där har du dragit in där, ja. Så. Ja. Och i construction, vad skulle den göra? Den... Järnplattor. Den ska göra järnplattor, ja. Just det. Så, tar vi bara järnplattor. Den här kommer ju mina... nej, jo, jag har plockat ut lite jord ur de andra. Det är ju ifall veinen är under marken så minar de jord först. Precis. Så men... nu kommer den här skicka in jord i smälten, men det kanske inte gör något. Nej, det är ju bara ett inventory, tror jag. Ja, ja, precis. Så, och så nu behöver vi en till miner som ska mina kol. Ja! Den ska också skickas in i smälten. Då går vi till Robot Assembler och trycker igång miner där. Då behövde vi Hydrogen Tank som vi har där. Tillverkar vi en till miner då? En miner och två drönare. Yes, behövde mer rods. Så. Då kommer det en miner drone här då. Ja, vi behöver bygga stationen först. Sån miningstation. Ja, vi behöver en sån minehus. Ja, ja, precis. Då sätter vi den precis bredvid bara då. Ja. Behöver vi rods till den? Jag vet inte vart kolet är på den här, men det är nog lite överallt. Åh, röv, vi måste ha mer... Röven! Röven måste ha mer iron plates och carbon ore. För fan, den till... Nu trycker jag av... Allt annat så de bara tillverkar jävla rods alltså. Nu. Det är bara den ena drönaren som verkar funka. Den andra står bara och glor. Ja. Ja, det är som sagt lite buggigt där. Ja. Det kanske funkar efter man har startat om det. Kanske. Vart är den? För jag tror inte jag ser den. Den står på plattan där på minern. Där du är nu. Nej. Här. Ja. Här står den. Nej, det står ingenting där. Nej. Så den finns då inte där? Nej. Tror jag. Den här borta för övrigt som minade järn, den gör inget längre. Den ser nog inget mer järn i närheten. Men sätter vi något annat på den då? Vad finns det här? Det finns ju järn här. Det är fan... Eller har den plockat bort allt det fast man ser det fortfarande? Det står noll. Ja. Koppar har vi jättemycket av. Men titanium då kan vi ta. Titan kan vi ta. Titanium ore. Så. Nu flyger den iväg och hämtar titan. Ja. Hur mycket fanns det där? Det var 3500. Åter till rodfabriken här. Nu ska vi trycka in kol på den här. Och då måste vi ha en miner. Vi kan säga att vi måste ha mer rods som vi tillverkar här borta. Nej. Nej, men de åker ju ner där, ja. Vad fan? Ja, ja, precis. De går ju till science. Åh, okej. Jag trycker av pushen på den. Så. Ja, för det där därför. Är ju bara så att du kan bygga det här och sen är det bara att dra igång det igen. Ja, därför inte kommer ner något. Den pushar ner dem under marken. Ja, du får plocka ur science-blubben. Inte nu, för nu har jag tryckt av den. Nu åker det in i systemet. Mhm. Ja. Jag kan! Du kan! Kan spela en rod till! Kör den... undrar hur vi ska placera den här då? Elen måste ju nästan gå ner där vi smidigast. Ja, sen ska du ju... Ja, där har... Ja. Jo, men det var... Är det här en input? Det här? Ja, det är det. Det ser ut som det, men den jag ser ingen pil där. Jo, men det är en input, tror jag. Ja, för då inputtar vi där då. Ja. Kolet. Kör vi kol ut från den där. In i den. Så, nu är det input i den. Ja. Och så väljer vi kol i den där. Ja, och nu kör den kol. Så och nu har vi
två miners dit också nu då? Det var ju det jag skulle göra här. Jag skulle ju tillverka... Ja, men det kanske är två där nu. Nej. Nej, en är det. Nu ser man om man trycker på den, va? Ja, miner 1. Miner 2. Då får jag väl tillverka en till miner då? Ja. I guess. Men då vet vi också att... När man sätter ut sån minehus så bör den vara relativt nära Orsen för att den tar inte hela planeten som jag trodde att den gjorde. Nej. Nej, det var precis. Lite synd. Ja, det är verkligen synd. Men det här är väl den bästa maskinen vi har byggt hittills, för den här verkar väldigt... Den är liksom konstruerad så att den ser inte rörig ut. Det här gjorde Nej, vi fan den här bra. Är inte rörig och den här har egen ström som aldrig tar slut och den autotillverkar rods. Men sen kommer den ju bara göra det tills en av antingen järn eller kol tar slut i närheten av den. Sen får vi ju riva alltihopa. Men då borde vi ha rätt mycket rods. Jag tycker också det. Det borde vi ha. Men nu kan jag trycka av rodtillverkningen i den andra. Så nu kör vi bara vanligt smälteri på det. Ja, vi behöver fortsätta tillverka rods där till science. All right. Kör vi allt i den då? Alla bars och en iron rod. Och så trycker jag igång. Ja, titan med. Pushen där. Du på titan också. Titan rods. Jaha, det var rods. Men vänta, finns det inte titan bar? Det måste du väl göra. Nej, det gjorde du inte. Det var direkt från ore till den. Ja, men då startar jag den då. För roa lär man ju inte använda. Nej. Nej, det kanske man inte gör, nej. Vad fan, jag bara förväntade mig att det skulle finnas bars. Ja. Barer, det gillar vi. Ja, det gillar vi. Fy fan, det är fint. Oj, oj, oj. Har det kommit några rods här då? Nej. Nu tillverkar de rods, men vart tar de vägen, rodsen? Ja, just det. De åker in i konstrukten. Ja, vi måste splitta ut, sortera ut, filtrera ut till en container. Vi pushar ut, menar du? Ja, vi vill ju bara ha... Vi vill ju inte att den tar järningotsarna. Utan det måste sorteras ut. Vad ska in i den här stora jäveln? I konstrukten? Ingots. Ja, precis. Och så ska rodsen in i den där, ja. Ja, då måste vi filtrera rods. Nej, pusha. Och allt annat går rakt fram. Precis, vi pushar ut rodsen nu till den där. Ja, men då funkar det ju som ett filter. Då filtrerar man ju ut den åt sidan och allt annat går åt andra hållet. Ja. Vad är det för skillnad egentligen på filtret och den där? Det filtret kanske bara tar ut ur ett inventory så tar den bara en sort. Ja, så är det nog. Ja, precis. Så är det, ja. Och här skjuter den ut allt. Ja. Jag tycker nu om den där pushen. Fyra där. Ja. Han är en rodtillverkningsmaskin. Ja. Det var ju jäkligt gött. Ja, det var fan, fantastiskt. Vad smidigt det gick. Nu när vi har så mycket järn och skit så vi bara kan bygga det. Ja, man inte behöver springa runt och mina för hand för att kunna bygga någonting. Ja. Precis. Och allt går på 100% här också. Så det, strömmen vart fullt tillräcklig. Nu tänker jag trycka att den ska lägga in rods i base warehouse här. Så troligtvis om den här lilla roboten gör som den ska så ska den springa omkring till det här förrådet och hämta det. Kommer den göra det? Ja, nej, då får vi bygga en ny. Jaha. Ah, ja. Ja, du tänkte att den skulle springa härifrån och hämta, ja. Ja. Den springer här och så hämtar det stora. Jag tror att den... Ja, jag tror att den kommer att sno här ur. För den här är närmare. Ja, då trycker jag bort det då. Så. Ja, troligtvis är det så. För det, man verkar bara kunna klicka där den ska lägga in, inte vart den ska hämta ifrån. Vi kan det också. Vi har 2200 plattor. Så vi skulle kunna göra en jättelång conveyor belt till stora lådan. Ja, det hade man ju kunnat gjort. Visserligen. Fast hela det där kommer vi att flytta på. Ja, det kommer vi. För så fort det är slut på års i närheten, då har vi ingen nytta. Då händer det ingenting där. Precis. Ah, ja. Det får bli bra. Tack för idag för att ni kika på det här. Det var lite kortare än vad vi brukar göra, men nu är vi klart med det. Det blir väldigt bra i alla fall. Ja, det blir skitbra. Jag har ju byggt ett rum här så vi får ta något
och trycka in här. Ja, precis. Här, här vill vi ju få in gubbfarna. Ja, så de får springa in här och jobba och sova och allt vad de vill göra. Ja, exakt. Sen är det väl dags snart också att göra kontrollpanel så vi kan flyga runt. Går inte det att göra snart? Alltså navigation kan vi göra snart. Ja, du tänkte en sån. Ja, så vi kan styra ja, lite bättre. När vi fått lite vi space science så kan vi göra sånt. Vi är väldigt nära spacecraft. Ja, otroligt nära. Vi behöver bara space science. Den har vi ju. Ja, men vi har ju inte forskat fram någonting. Nej. Vi behöver motherboards och aluminium bars till det. Då börjar vi få science poäng. Ja, vi, space vi, science poäng. Vi behöver såna vi behöver tillverka av motherboard ska vi göra såna här. Det har vi ju massa i. Ja, fyra motherboards och fyra aluminium är en science space science poäng. Ah, det var ju du tittade i laboratoriet där ja. Space science just aluminium bar, men det har vi massa. Och motherboard har vi väl en massa också. Eller vi kan göra i alla fall. Ja, vi kan nog göra massa så vi det borde vi göra nästa gång. Yes, så, det, så vi får den där poängen. Det gjorde man i manufacturer såg jag. Ja, ja, precis. Så den kan jag trycka igång redan nu med våra 31 electronic parts. Ja, det är lika bra. Så, nu tillverkar den såna. Bra, tack så mycket för att du kikat. Vi hörs imorgon. Hej då. Hej då. Där försvinner han.